Mina damer och herrar, hjärtligt välkomna till Malmö och hjärtligt välkomna till ArcGIS användardagar. Och ni där ute på internet, lika välkomna även ni. Vi är idag ungefär 100 personer här inne och ett stort antal som följer oss via YouTube. Jag heter Oscar Monell och kommer fungera som er ciceron, vägledare, kartvisare, kalla det vad ni vill, under dagen, och jag hoppas att ni får en väldigt trevlig dag. Eftersom att vi är på internet så ni får jättegärna stanna oss, ställa frågor, men var medvetna om att det då kommer att höras ut till den stora massan och även spelas in efteråt, så att ni tänker på det. Vi ska titta på dagens agenda och de som faktiskt är med idag. Jag tänkte välkomna upp gänget som ni ska få träffa under dagen. Varsågoda upp på scenen. Så här har vi Oscar Penje, vi har Maiken Heike, vi har Lars Backhans, vi har Madeleine Bergstrand och sen har vi supporttekniker Mira Lindgren och Enterprise-specialist Johan Joffs, som ni också hittar sen, de två sistnämnda, ute i foajén under pauserna. Så passa på och ställ era frågor och funderingar till de här experterna. Ja, ni kommer också... Även Lars svarar på expertfrågor i pausen, så att ni är medvetna om det. Vi har även ytterligare personer i publiken som representerar Esri, som representerar våra partners. Så se detta som en dag där ni kan möta oss, där ni kan mingla och lära av varandra och lära av oss. Det är meningen. Ja, gå ner med. Det är okej. Dagens agenda, så som vi ska göra idag, så kommer Lars att inleda dagen med att introducera det geografiska perspektivet, och det kommer vi sedan att utveckla med hjälp av ArcGIS, hur det ser ut och hur det fungerar. Vi har en förmiddagsrast redan klockan 10, bra att ha koll på dem. Sen kommer vi att samla in och hantera data. Vi kommer att kartera och visualisera. Ni kommer förstå de här temana lite senare, vad det här betyder. 11.30 så har vi en specialinbjuden gäst som är här på scenen. Patrik Ström från Swedavia kommer att berätta om Swedavias arbete med GIS och BIM. Och det är jättekul att du är här idag, Patrik. Lunch serveras 11.45. Och efter den så kommer vi att analysera och modellera. Vi kommer förbereda och presentera vår data för att till slut kunna genomföra våra geografiska moment och analyser. Eftermiddagsfika 14.15. Sen kommer vi prata om det som är viktigt för dig som administrerar ArcGIS-miljön. Hur du på bästa sätt tar hand om den, men även samverkar med andra organisationer. Lars kommer att... sopa av de övriga ungefär 100 produkterna som vi inte hinner med att visa handgripligen. Så då tänker vi att Lars får ta hand om det lämpligtvis. Och sen kommer vi avslutningsvis prata om hur du kan göra skillnad med GIS. Vilken roll har du i det här arbetet? Och sen lovar vi att avsluta senast klockan 16. Lars, vill du berätta lite om... vårt graduate-program? Ja. Ettan. Ettan. Är den påslagen? Ja, det är på. Nu är jag på. Jo, vi bestämde oss för några år sedan att utöver att marknadsföra, sälja, installera och hjälpa er med den här GIS-plattformen, så bestämde oss för att vi behöver ta ett ansvar för att det ska bli fler GISare i Sverige. Och då tänkte vi vara bättre då än att fiska dem direkt från universitetet och högskolan. Så vi startade ett graduate-program förra året. Tog in 4 stycken. Och vi tar in 3. Vi har tagit in 3 stycken i år. Och baktanken med att berätta det här för er, det är att ni ska
tala om för alla era släktingar, alla som går i plugget på relevanta utbildningar, att söka sig till oss för ett graduate-program. De genomgår en 3 månader lång utbildning när de kommer in till oss, och sen så blir de tillgängliga till er att hyra in som juniorkonsulter. Jag kan bara peka ut Majken som sitter där. Hon var graduate förra året och nu kommer hon stå på scenen här idag. Se så det kan gå. Vi ska ta och lyssna på vad de har att säga, våra graduates. Jag sökte till Esri på grund av mitt grisintresse och för att jag verkligen gillar Esris produkter och ville få en chans att lära mig mer om dem. Jag fick ju via plugget så kom jag i kontakt med gris som vi ser första gången. Och jag fick väl något lite intresse, så det kändes naturligt. Jag har lärt mig jättemycket redan, känns det som. Jag ser fram emot att lära mig mer om hur man kan kombinera programmering och gris för att genomföra effektiva analyser. Första gången jag blev introducerad till GIS var i plugget. Men sen efter när jag jobbade lite med det så stötte jag på Esris plattform. Och då kändes det väldigt bra det här programmet och upplägget. Att man får en introduktion till företaget och alla typer. Det finns ju väldigt mycket man kan jobba med. Och jag är väl främst intresserad av alla applikationer. Och just nu vill jag lära mig mer om Arcade och hur man kan göra väldigt snygga dashboards. Det jag har lärt mig är att det finns så himla mycket att lära sig inom Esri Sverige. Så det är lite sky is the limit. Så man får börja någonstans. Det är lite där man är nu. Det är Matilda, Johan och Sofia. Och Sofia träffade ni där ute. Hon var och tog emot er. Och Johan sitter där. Får vinka, Johan. Så vi ska gå vidare och prata lite grann om några inspirerande case från runt omkring här. Det är ju inte någon hemlighet för oss allihopa att klimatförändringarna drabbar oss. Och en av de saker som är mest effektiva visade sig när det gäller hur vi hanterar klimat och värme i städer är träd. Och därför kan vi se att Boverket tillsammans med Metre har gjort en genomgång av och tittat på var någonstans finns det träd här i städer i Sverige. Jätteintressant. Statens fastighet har tagit fram en externt vänd portal för att man ska kunna titta på de byggnader som finns, som är öppna för allmänheten, och man kan läsa någonting om dem och ta sig dit och titta på dem närmare. SV har gjort en kartning om hur svenska rör sig under en informationspanel. Ni följer väl honom, vad säger, på LinkedIn? Stefan Svanström är precis. Ja, Stefan Svanström, SB. Jättespännande informationspanel som ser vilka kommuner som blir tomma runt jul. Det vill säga att man flyr kommunen för att ha det gött någonstans. Och man ser det områden i Stockholm som är jätteröda. Alla flyr Stockholm när det är så dags. Lomma har tillsammans med testbädden Grovbruket publicerat en kartberättelse om trädgårdar i Lomma kommun. Trens har integrerat undermarksanalyser, jordanalyser med BIM. Vilket gör det möjligt att ta reda på var någonstans man inte ska bygga, kan man säga. Och flera av de exempel vi ser här idag, där finns upphovsmakarna till dem här i publiken, vet jag. Så att jättekul att få kunna lyfta fram er, och när ni träffas under pauserna, passa på att prata med varandra också kring detta. Jag ska också nämna att Region Skånes arbete här kring att analysera kollektivtrafikutbud med hjälp av GTFs data. Ett exempel på hur man kan göra ett analysmaterial tillgängligt för er som är experter på ett sånt här lättillgängligt sätt. Förra veckan, Lars, så träffade vi en intressant herre. Ja. En duktig användare av ArcGIS som jobbar på en myndighet. Vill du berätta mer om det? Ja, det är ju Sveriges geotekniska som blev inblandade direkt vid det som hände i Stenungsund. Direkt när de kom fram så kunde de ta bilder från räddningstjänstens drönare, tanka ner det i ArcGIS Pro och bygga en tredimensionell modell av det som hade hänt. Och då, när man ser de här bilderna, den här webbscenen, då
förstår man ju verkligen vad kraftfullt det är att få ner någonting i tre dimensioner. Första gången jag såg det här på TV så tänkte jag, oj då. Och sen såg jag den här webbscenen och så tänkte jag, dubbel, oj då. Det är som en jätte har tagit en skopa ur berget, om ni ser. Visste ni att det ser så illa ut? För man ser det på 3D. Fantastiskt vad man kan göra med GIS, hörru Oskar. Ja, helt otroligt. Helt otroligt. Då tänkte jag att vi ska lämna över till dig, Lars, så ska du få vägleda oss lite under dagen och prata om hur ArcGIS kan stötta oss i våra verksamheter. Varsågod. Tack så mycket. När vi funderar lite grann på temat för årets användardagar så det blir svårt att formulera någonting utan att ta avstamp i vad som händer i vår omvärld. Och då tänkte vi att vi vill ha en idé som manifesteras här idag, nämligen att den här teknologin kan göra skillnad i det som sker i vår omvärld. Och det är ni som har den avgörande rollen. Det är den kompetens ni har i samband med att bruka den här typen av teknologi som kan fälla ett avgörande när det gäller att skapa en hållbar värld. För visst är det väl så att det vi ser omkring oss kanske inte är precis den världen som exakt vi skulle vilja se. För att fundera på hur vi inte vet varför det är som det är, komma, är risken stor att det blir som det blir. Vad menar jag med det då? En otroligt klok person som sa det en gång när vi pratade just om varför saker och ting blir som de blir. En kognitiv psykoterapeut som heter Ulla Hoppe. Jätteklok människa. Om vi inte vet varför det är som det är risken stor att det blir som det blir. Det här var ju så taget i sammanhangen hur människor liksom, och hur en psykoterapi jobbar med. Hon jobbar inte med mig just då. Alltså, ni vet. Men det här är fundamentalt, tänker jag. För nämligen att om vi inte som grupp utgår ifrån data. För att det gör man när man jobbar med GIS nämligen. Och ni kan hjälpa till med er kompetens med den här teknologin. Att hjälpa oss förstå varför det är som det är. För annars är ju faktiskt risken stor att det blir som det blir. Eller hur? Vi tror nämligen på att det blir ingen hållbar värld utan att applicera geografisk vetenskap på det. För geografi har ju den fantastiska förmågan att automatiskt, kan man säga, när man placerar läget med data, att hjälpa oss att se världen som ett sammanhängande system och där man kan väl integrera alla faktorer och ta reda på vilka som påverkar mer än någon annan faktor. Så det behövs ett geografiskt perspektiv, tänker vi, i världen idag, mer än någonsin tidigare. Vi behöver förstå varför det är som det är, så att det inte bara blir som det blir. Och geografi är ju både en vetenskap, en väldigt stark vetenskap, men också ett gemensamt språk. Man kan ju visa på en karta hur det ser ut och alla människor kan tolka den. Man behöver inte lära sig något här speciellt. Just därför att geografin har den här unika förmågan att integrera och organisera alla faktorer. Så ett geografiskt perspektiv behöver vi och det är ni som besitter det med kompetens. GIS är den tekniska manifestationen av geografisk vetenskap, kan man säga. Det är tillgången till all denna vetenskap i form av programvaror. Och som jag börjar med att prata om lite grann. Ni tillhör inte de faktaresistenta gruppen här i världen. Utan ni vet att ingen analys utan data. Ni jobbar med det. Ni jobbar med att ta den data som finns, den fakta som finns och visualisera och kartera den. Och på så sätt möjliggöra en analys och en modellering av varför det är som det är. Kan också planera och designa exempel på hur det skulle kunna bli. Fatta beslut runt det. Många av er gör beslutsunderlag. I samma teknologi kan man gå ut och agera också.
Det här gör GIS till en plattform för att applicera ett geografiskt perspektiv. Och det handlar förstås om förståelse och insikt. Det handlar om att utforska och titta på olika alternativ. Att hitta lösningar och sen med hjälp av samma teknologi exponera det ut och förklara det här och presentera det för andra. Vilket möjliggör för oss allihopa att gå och agera. Så vi tänker geografi, teknologin GIS och den kompetens som ni besitter tillsammans gör det möjligt för oss att skapa en hållbar framtid. Det ni har att bruka om ni sitter i den här lokalen, det är teknologi från Esri och den heter ArcGIS. Den kan man dela upp på det här sättet. Man kan tänka på att vi har en del av det här som är GIS för proffs. Att du jobbar med det. Man har det som ett yrke. Man kan också ha det som en analys och det riktar sig mot datavetenskapare. Här ser vi någonting som har hänt de senaste par åren. Det är att GIS kommer mer och mer in i det som man kallar för business intelligence eller verksamhetsanalys. Det kompletterar kända BI-plattformar med läget just för att addera ett geografiskt perspektiv. Imagery, för alla de som jobbar med bildhantering, samla in satellitflyg, drönardata och så vidare in i samma system. Vi har enkla lägestjänster för den som vill integrera positionering, karta, visualisering, navigering till exempel till andra verksamhetssystem. Och alla de funktioner och de förmågor som finns i alla våra produkter kan man komma åt om man är en utvecklare, om man är en programmerare. Man kommer åt all den här funktionaliteten. Och sen kan man köra den här i det egna nätet. Man kan köra det här i en mållösning och man kan hyra in i en plattform om man så vill. Vi kommer ju från ett läge där vi främst jobbade i en desktop. Ett implementationsmönster som man säger utifrån ett IT-perspektiv. Det har ju övergått till att mer och mer handla om hur vi kommer åt GIS-et via mobila appar. Men också via mer lättviktiga webbappar. Det viktiga perspektivet, tänker jag, är att när vi har rört oss ut mot att göra GIS-et tillgängligt till allt fler. Så är det viktiga att förstå att det måste finnas en central resurs. Och det blir till en gemensam plattform för alla olika sätt att bruka det data som ni jobbar med. Alldeles oavsett som sagt om man har det i det egna nätet eller om man har det i en molnlösning. ArcGIS är ett enterprise-system. Jag var besökte en kommun här igår efter lunch för att diskutera just det här tillsammans med IT. Och vill ni ha hjälp med att prata med er centrala IT så ring till mig, mejla mig så kommer jag. För det är jätteviktigt att de som jobbar centralt med IT, att de digitaliseringsdirektörer, CIO och IT-direktörer, det är jätteviktigt att de förstår att det här inte bara är ett expertsystem utan det är ett enterprise-system som är alldeles knökfullt med geospatiala förmågor som kan brukas tvärs organisationen. Men också i samband och integrerat med andra typer av verksamhetssystem. För här finns det någonting för alla. Det här är ni, tänker jag, som sitter här. De flesta jobbar med det här ganska dagligen. Men det finns också enkla sätt att bruka det för användare. Mobila användare, beslutsfattare just för datavetenskap och för analyser. Enstaka användare som rapporterar någonting för kommunens invånare. Eller externa användare i form av brukare av andra typer av verksamhetssystem till exempel. Så vi tänker att det här borde ses som en del av vad man kallar för enterprise-stacken. För någon som bryr sig om hela organisationens IT. Just ett skikt av geospatiala förmågor som man kan integrera med alla typer av verksamhetsprocesser. Ett annat sätt att bruka GIS-et är ur ett mer systemiskt perspektiv. För vi vet ju att vi har gått från enstaka projekt som kanske sparades på enstaka hårddiskar till att ni använder antingen molnlösningen eller enterprise
lösningen för att komma åt de här gemensamma resurserna. Och då kan vi faktiskt hävda att ni har ett system på plats. Det här håller också på att röra sig till en situation där vi ser att de som har ett system kopplar ihop sitt system med andra system. Och det kan vara myndigheter eller det kan vara kommuner som delar data eller så. Och då får vi verkligen ett sammanhängande system bestående av flera system. Och vi kallar det här för en geospatial infrastruktur. Det här system of systems eller geospatial system. Och dit är vi på väg nu och det måste vi för att lösa samtidens problem. För att ge er möjlighet att addera det här geografiska perspektivet i allt högre utsträckning så utvecklar vi ArcGIS i allt snabbare takt. Vi investerar ungefär 4 miljarder kronor per år i forskning och utveckling. Och därför så kan vi nu se att informationsprodukterna som ni skapar, som är kanske en baskarta och olika datalager, de börjar bli allt mer datadrivna. De tar sitt data ifrån levande datatjänster som sitter och pratar med en server i något annat verksamhetssystem till exempel. Vi är på väg in i 3D förstås, helt och hållet. Webbappar och mobilappar använder ni allihopa. Vi använder det här systemet för att designa, för att rapportera saker. Vi har gjort AI väldigt tillgängligt i systemet, i plattformen. Bild och fjärr, vi kommer återkomma till allihopa de här framöver. Men ni ska veta att vi har mycket ny innovation att bjuda på. Ett sätt att förenkla konsumtionen av det ni producerar, det är ju GIS-baserade appar. Och vi har ju färdiga mobila appar som ni känner till, som man inom citationstecken bara behöver ladda med datatjänster som är redigerbara för att ge oss en möjlighet att gå ut och göra någonting i ett mobilt arbetsflöde. Och vi har webbappar som är någonstans mitt emellan en karta och en mobil app. ArcGIS är designat för att dela data och det är viktigt att se den här bilden framför sig då när jag pratar om gemensamma resurser. För idén är ju inte att spara allting på sin egen hårddisk, utan idén är att spara den någonstans där man har en central resurs för det. Antingen på sitt ArcGIS Online-konto i molnet eller på ArcGIS Enterprise i det egna nätet. Så är ArcGIS designat för att enkelt kunna presentera data och dela med sig av data. Vilket innebär att ArcGIS Online till exempel är ju faktiskt världens största digitala bibliotek av kartor och kartdata. Det är lite häftigt. Därför är ArcGIS designat för att integrera och hantera all sorts data och inte bara geodata. Det är också viktigt när vi pratar om ArcGIS som en del av Enterprise-stacken. För att kunna konsumera data om organisationens kunder, medborgare, invånare, partners, entreprenörer eller vad det är, för att kunna integrera med olika typer av system för skolplanering eller hemtjänstplanering eller vad det är sånt här, så måste ju den här tekniken kunna konsumera den typen av information. Och det gör den. Den är designad för det. Vilket gör det ännu enklare att använda det som ett enterprise-plattform. Förra året hade vi temat digital tvilling. Jag kunde inte låta bli att ta fram den här en gång till faktiskt. För jag tror det här är jätterelevant idag. Ännu mer relevant kanske än när vi pratade om det för bara ett år sedan. Hur många av er är inblandade i projekt som rör digital tvilling? Upp en hand. Om ett eller två år så hoppas jag att allihop räcker upp handen. För om man ska bygga en digital tvilling, kanske inte av en flygplansmotor, men över en industrisajt eller över ett transportnätverk eller över en kommun, eller vad det nu är för någonting, så måste man ju veta var grejerna är. Och genom att veta var sakerna är eller geokoda det är som inte är från början geodata, då får man möjlighet att bygga en verkligt levande digital tvilling. Jag var inne på det här tidigare.
4 miljarder kronor per år köper en massa resurser, massa utvecklare. Jag kan nämna att bara för ArcGIS Pro, som många av er använder, så tror jag det finns över 600 Scrum-team. Man använder alltså agil utveckling, då jobbar man i olika Scrum-team. Så det finns en produktägare och en Scrum Master och så vidare. Och 600 team. Det är rätt mycket det, eller hur? Och vissa av de här teamen, de jobbar inte bara specifikt för den produkten, utan de jobbar med teknik som till exempel är generell för flera produkter inom den här produktfamiljen, ArcGIS-produktfamiljen. GIS bidrar redan till en mer hållbar värld. Vi såg det här jättefina exemplet från trädinventering runt omkring i Sverige till exempel. Men alla ni som sitter här, många av er jobbar ju med saker som ökar organisationens effektivitet, minskar transporter, gör stadsplaneringen mer hållbar med översvämningskartor, ser vi till att vi inte bygger det vi inte borde bygga. Vi har kunder som använder den här tekniken för att utveckla sina leveranskedjor för att få dem mer hållbara och så vidare. Så den här tekniken bidrar redan, och det gör ni ju därför att den adderar ett geografiskt perspektiv. Under hela dagen så kommer vi följa det geografiska perspektivet. Vi kommer följa de olika logiska stegen som leder till att man kan i slutändan gå ut och agera. Och jag har valt den inramningen för att presentera alla våra produktnyheter den här gången. Ni är viktiga. Ni spelar redan en stor roll när det gäller att hjälpa till att skapa en hållbar framtid. Och en gång, om vi fattar varför det är som det är, så är ju risken mindre att det blir som det blir. Och ni har den kompetensen och ni har tillgång till den tekniken och den data som gör det möjligt för oss på totalen att prioritera hållbarhet när vi gör våra olika val. Så, tack för att ni finns till idag och i framtiden. Vi behöver ju GIS. Vi behöver applicera ett geografiskt perspektiv. Och mer än någonting annat så behöver vi er. Ni här som sitter i publiken. Tack ska ni ha. Stort tack, Lars, för den introduktionen till det geografiska perspektivet. Och precis som Lars nämnde så är det dagens tema. Det är så vi kommer rama in dagens presentationer och sättet vi visar våra demonstrationer. Och så har vi smugit in nyheter i produkterna och allt det där vanliga som en del av det temat. Nu skulle jag vilja be att Madde, Majken och Oskar faktiskt tydliggör och beskriver hur det demografiska perspektivet ser ut i form av ett arbetsflöde. Ja, men kom upp med er. Det vi ska göra nu det är att ta geografisk information i sitt råaste format. Och vi ska visa hur man då gör för att bearbeta, strukturera och sen presenterar den här informationsmängden och sen gör då ett underlag som vi kan använda för att fatta strategiska beslut eller bara för att tillgängliggöra materialet till beslutsfattare eller medborgare. Och vi har gjort en kartläggning, en demonstration, men en kartläggning av jordbruksmark i Örebro län och där vi då har applicerat det här arbetsflödet. Målet är att vi ska skapa ett underlag som låter oss analysera hur markanvändningen inom jordbruket ser ut och har förändrats över tid. Och då kan man fundera på varför är det här relevant? Varför gör vi det här för? Ja, men det kan vara ett regionplanekontor som vill kunna förutse vilka intressekonflikter som skulle kunna uppstå kring mark. Till exempel tätorters fortsatta expansion gentemot möjligheten till en lokal livsmedelsproduktion. Det kan handla om länsstyrelsen som vill övervaka regionalt uppsatta mål kring utvecklingen av ängsmark eller betesmark och att kartlägga hur utvecklingen går för våra våtmarker och hur jordbruket bidrar till det. Utgångspunkten tar vi i en databas där bönderna registrerar sina odlingsplaner årligen för att få EU-stöd. Så
Över till Madeleine för detta. Tack, Oskar. Yes! För er som var lite skarpsynta så kanske ni såg en liten kartbild på Oskars slide. Det är slutprodukten av vad jag och mina kollegor vill skapa under det här arbetsflödet. Tanken är att Majken och Oskar med hjälp av datat jag ska hantera åt dem ska ta fram olika riktade upplevelser för olika faser i agerandet på den information vi tar fram. Men precis som Oskar nämnde så tar vi avstamp på geodataportalen. Det är här vi har hämtat ner datat. Det här är ett datasätt som heter Jordbruksblock som tillhandahålls av Jordbruksverket. Och i den här databasen så finns det det finns 79 olika markanvändningskategorier. Och det jag skulle börja med att visa är att vi har en fantastiskt litet verktyg i ArcGIS Pro som heter Data Engineering. En väldigt trevlig funktion i det verktyget är möjligheten att göra lite beräkningar på fälten man har tillgång till för att få information om de fälten. Så när jag klickar på beräkna här så beräknar vi ut lite statistik rörande just markanvändningskategorierna. Och då kan vi se att vi har 79 olika unika värden. Så det är på otroligt detaljerad nivå. Det är allting från julgransodlingar till olika specifika energigrödor som hybrid, asp och så vidare. Och det är inte effektivt för den typen av vidare visualisering och analys vi vill kunna göra. Min första målsättning är att summera upp dessa arealer till mer övergripande kategorier som då är mer produktiva för den typen av analys vi vill göra. Förutom det här datat så har vi också tillgång till två olika blockdataår. Eller vi ska göra en förändringsanalys och då har vi två olika årtalsblockdata från 2007 och 2022. De ska vi även göra lite saker med. Men vi börjar med det här tabelldatat. För det jag tänkte att vi skulle göra för att summera upp de här arealerna i mer övergripande kategorier är ganska enkla handpålägganden. Men jag vill egentligen bara visa lite olika tips och tricks för hur man kan göra det. Det första är något jag tror alla här inne som någon gång har jobbat i ArcGIS Pro har gjort. Kallas Select by Attributes. Jag tror min mic behöver flyttas upp lite. Men det jag vill visa är inte själva funktionen i Select by Attributes, för som sagt, jag tror många av er här inne vet hur den fungerar. Utan det jag vill visa är att man via Select by Attributes kan man ju skapa upp SQL-uttryck. De kan vara långa, de kan vara komplicerade. Och därför så finns det ju tillfällen då man vill kunna exportera ut dem för att kunna använda dem vid fler olika tillfällen, skicka dem till kollegor, sprida dem i organisationen utan att för den delen hela tiden behöva bygga upp de här långa, komplicerade SQL-uttrycken. Och det kan man göra. Då exporteras de ut som ett sånt här Query Expression File. Och väljer man att importera in den i Select by Attributes får man det färdigskapade SQL-uttrycket direkt in i verktyget. När man gjort det så selekteras ju alla objekt som möter kriteriet. Och efter det så kan man använda fältkalkylatorn för att beräkna om värdet i kategorin. Inga konstigheter där. Men det finns ju också tillfällen där man kanske helt vill skippa Select by Attributes. Och då måste jag ta upp min notepad. För man kan, om man vill, inte göra så där. Nu ska vi se. Jo, där var den. Använda Python för att ta sig förbi Select by Attributes-funktionen. Så det man gör då egentligen,
Bara högerklicka, öppna upp fältkalkylatorn. Klistrar in sitt kodblock. Här har jag bara skrivit ett väldigt, väldigt enkelt uttryck som definierar en funktion som heter reclass. Och i det så definierar jag då hur jag vill kategorisera om de kategorier som jag vill skriva om. Har jag lärt mig någonting efter 3 år på den här sidan är det att inte köra saker live. Så vill ni testa på det här så gör det gärna på egen kammare. Men exakt samma funktionalitet som att gå in i Select by Attributes, selektera de man vill skriva om och sen köra fältkalkylatorn på det. Den sista lilla grejen är en liten funktion som gömmer sig under den här alternativ eller fler alternativ-knappen. Den heter Find and Replace. Det var en nyhet för 2 år sedan, tror jag. Och vad den gör är precis som alla Find and Replace-funktioner i andra applikationer. Att man till exempel kan skriva ut vad man vill leta efter och vad man vill ersätta det med. Och när man gör det så sker det automatiskt. Nu skrev jag säkert fel, det är därför man inte kör saker live. Men så gör den det bytet väldigt snabbt och enkelt. Vilket gör det effektivt när man bara vill rätta någon typ av felstavning. Ändra till stor bokstav i början. Skriva ner från helt stora bokstäver utan att för den delen att man behöver använda Python-uttryck eller sånt som man kanske inte kan. Men det här är så datat ska se ut när det är klart. Och tittar vi även där på Data Engineering-fliken så kan vi se att vi nu har 5 unika värden i markanvändningsfältet. Vilket är mycket mer användbart för den typen av visualisering och analys mina kollegor ska göra alldeles strax. Utöver det här tabulära datat så har vi också som sagt 2 olika lager med blockdata. För det första har vi datat från 2022 som visar markanvändningen för just 2022. Men också för 2007. Det vi är intresserade av är dock att se var marken brukas 2022 men inte 2007. Och var den brukas 2007 men inte 2022. Och för att få fram det här datat så har vi kört en union mellan lagerna för att identifiera vart de då inte överlappar. Sist men inte minst har jag också joinat det här markanvändningsdatat i tabellärform med markanvändningsdatat för 2007 för att marken ska kunna göra lite snyggare kartor utav det. Ja, ska se så nu var min mick på. Nu har jag dragit in datat som Madde förberedde i ArcGIS Online i MapViewern. Och som ni ser har jag också bytt bakgrundsbild för att synliggöra lagret lite mer. Madde summerade upp datat från skiftesnivå till blocknivå, vilket var den nivån som vi hade vår geometri i. Men det betyder att alla blocken kan ha fler än en markanvändningstyp i sig. Och det kan bli lite stökigt att visualisera. Och därför så ska jag istället välja att visualisera den här datan med den mest dominanta marktypen i varje område. Och då kan jag gå in i lagret. Och här kan jag välja vilka fält jag ska använda mig av. Vilka attribut jag vill visa upp. Och så väljer jag att stilsätta de här med en stil som heter övervägande kategori. Så där. Där har vi rätt. Så ja. Här kan jag också gå in och ändra lite färg på attributen.
Ja, och i det här fallet så ville vi också kolla på skillnaden vilka marktyper som används 2007 och vilka som används 2022. Och de lagarna har jag också dragit in här. Och då använde jag istället stilsättningen antal och mängder här som visar upp fina symboler. Även här kan jag gå in och ändra färgen till en färg som jag vill ha. Och då gör jag det både på det lagret och lagret för det som brukas 2022 här. Så, nu är jag nöjd med stilen och visualiseringen av kartan. Så jag sparar den och jag går in i ArcGIS Experience Builder för att få ut lite mer funktionalitet från kartan och datat. Och i Experience Builder så är det jätteenkelt att konfigurera upp appar med hjälp av drag and drop-funktionen som jag kommer visa lite strax. Och en annan bra grej med Experience Builder är att man kan anpassa och konfigurera upp hur allting ser ut beroende på vilken skärmstorlek slutanvändaren använder. Då kan det alltså se olika ut. Men jag ska gå in och dra in lite konfigurerade widgets här. Så jag har en förklarande text som jag vill lägga in. En teckenförklaring. Och även en swipe-funktion. Och här i swipe-funktionen ser jag till att det är rätt karta som jag använder. Och jag kan också välja här om jag ska svepa mellan lager i en karta eller om jag ska svepa mellan olika kartor eller 3D-scener. Men allting ser bra ut. Jag minimerar den här så att det ska se snyggt ut. Och så här kan det sen se ut då när jag har byggt klart min Experience Builder. Jag har slått på swipe-funktionen och här kan vi nu se och jämföra mellan den brukade marken 2007 och hur förändringen ser ut. Ja, nu vill jag skicka över till Oskar som ska visa vad vi kan göra för mer för analyser på den här datan. Är jag igång? Yes. Och ni fick en liten försmak på Experience Builder. Experience Builder är ju fantastiskt bra om man vill bygga upp applikationer och ha väldigt stor frihet i hur dessa struktureras och fungerar. Nästan liksom hemsideliknande applikationer kan byggas upp i Experience Builder. Men vill man göra någonting enkelt, man har en indikator, man vill snabbt kunna lägga in det i en applikation för att tillgängliggöra till en slutanvändare för att kunna göra lite filtreringar, undersöka data ut med hela geografin, då är dashboard väldigt lämpligt. Så det har vi gjort här. Vi har lyft in det i 2007-markanvändningen i dashboard. Och gjort ett par widgets. Två stycken, en pie chart, en bar chart och en legend och en indikator. Det finns lite andra typer av widgets också som man kan bygga upp i dashboard. Men nu ser vi markanvändningen efter en kategorisering som liknande den som Mikeen gjorde. Som ni ser i legenden här. Vi har zoomat in över Karlskoga i det här fallet. Och nu vill jag introducera en liten nyhet som har, eller en liten förändring som har gjorts i dashboard. Nu senast under året. Och det är att man behöver inte välja en selekterare eller ett väljverktyg för att göra val i kartan. Nu räcker det helt enkelt med att klicka i kartan på ett objekt och så blir det valt då, och det appliceras i alla andra widgets. Och här har vi lagt in även en lasso-funktion då, så att man kan göra sina filtreringar interaktivt med lassot och det appliceras då i övriga widgets. Så kan man bygga upp en dashboard för att kunna låta en användare göra egna filtreringar och förstå hur det här datat är
eller hur det här fenomenet är distribuerat då, jordbruk i det här fallet i Örebro län. Sen kan det finnas lägen då man behöver tänka sig ett scenario där man arbetar som GIS-analytiker, arbetar tillsammans med andra analytiker i sin organisation. Det kan hända att man jobbar med personer, individer som är duktiga på att analysera data men kanske inte så hemma inom GIS. Men de behöver ändå arbeta tillsammans för att förstå ett fenomen eller analysera och vrida och vända på ett datasätt. Då kan ArcGIS Insights vara ett bra val. För här har man just den typen av arbetsyta där man kan skapa upp virtuella fält i datat och lyfta in dem i den här arbetsytan. Och de blir automatiskt kopplade till varandra. Vi behöver inte ange att widgets, i ArcGIS Insights fall kallat för kort, att dessa ska vara länkade, dynamiska. Utan det sker by default. Så här har vi då det lagret som skapades upp inledningsvis här. Alltså det är den mark som brukas 2007 men inte 2022 som vi skulle kunna anta har slutat att användas som jordbruksmark då i Örebro län. Och det är det lagret vi ser nu. Vi har ett stapeldiagram här. Vi har ett bubble chart, bubblor, diagram. Och vi ser också lagret i lagervin. Jag vill utforska det här datat lite mer. Jag vill titta hur två stycken olika variabler till exempel samvarierar med varandra. Vi kan i alla fall undersöka korrelation med ett med hjälp av, eller samvariation kan vi undersöka med hjälp av ett punktdiagram. Och det är bara en av alla de möjligheterna som finns i ArcGIS Insights. Men den hade i alla fall, tycker jag, är rätt ball. Så den tänkte jag i alla fall visa. Jag väljer två stycken indikatorer. Två stycken numeriska variabler i datat. Och så väljer jag sambandsdiagram. Då får jag in alla jordbruksblocken. Eller i det här fallet alla klippta jordbruksblock. Då, alltså den mark som återigen då brukades 2007 men inte 2022. Jag vill ändra lite stilsättning. Så det jag gör är att jag går på lagra alternativ och väljer att stilsätta samma som mina övriga widgets efter markanvändning. Och på så sätt så kan jag få en bättre översikt kring vilken markanvändningstyp vilka markanvändningstyper helt enkelt som det här berör. Det blir extra tydligt när man då sen filtrerar på olika typer av markanvändning. I vilket av våra diagram som helst kan vi göra dessa filter. Och då kan vi undersöka hur då i det här fallet avstånd till tätort å ena sidan samvarierar med storleken på de här fälten. Det är bara en av alla frågor man skulle kunna ställa. Alltså hur kan vi se att det är större fält nära tätorter som har blivit nedlagda? Eller är det större fält i omkringliggande arealer? Så det är lite den typen av frågor vi skulle kunna ställa. ArcGIS Insights är väldigt bra på så sätt att vi kan få en bra översikt på hela vårt analysflöde. Så att växlar jag över till analysvy så kan jag se alla de steg jag har gjort, alla de widgets jag har lagt in och hur data är kopplat. Jag kan också gå in och uppdatera data om jag vill göra det. Här kan jag också gå in och redigera. Jag kan lägga in beskrivningar på mina widgets. Vilket är väldigt bra ytterligare då, som arbetsyta igen. Att här kan vi vara flera kollegor som kan jobba tillsammans. Vi kan också komma och lämna projektet. Man kan lämna över en arbetsyta till andra kollegor. Och kan snabbt förstå vad är det vi har gjort. Hur ska vi jobba vidare. Um,
Även i ArcGIS Insights så kan vi konfigurera det här för olika typer av skärmstorlekar och även mobil. Nu är det inte konfigurerat här, men här ser ni hur man kan få en förhandsvy i hur de här korten då struktureras i olika vyer. Och jag kan även skapa en tryckt rapport från resultatet av mina analyser. Så det är några av de grejerna som nu har vi liksom skrapat på ytan här med ArcGIS Insights, men det är några av de grejerna som är väldigt bra med det verktyget. Så skulle vi knyta ihop just det här datasättet då, i det här analysflödet, från rådata till färdiga informationsprodukter. Stort tack, Oskar, Madde och Majken. En applåd tycker jag till det här gänget. Så det här kan man ju säga var en teaser inför vad som komma skall under dagen, där vi ska då verkligen djupdyka ner i hur man gör detta. Men det här är då det här totala arbetsflödet där vi har tagit er hela vägen från ostrukturerade data till analys, visualisering och presentation. Så tänk på att dra nytta av potentialen i data så att din organisation får förutsättningarna att vara så beslutsmässigt och handlingskraftigt som krävs idag. Och där är det ju GIS som bidrar med den här förmågan att hantera, sammanlänka och förädla och dela data. Men du som är expert, jag vet att de flesta av er här inne är någonstans experter på detta. Det är ni som behöver kunna välja vilken applikation ska jag nyttja för att konfigurera detta. Hur löser den affärs- eller verksamhetsutmaningen på bästa sätt? Så som vi nu har lärt oss är det viktigt att hela tiden tänka på målgruppen. Vem ska konsumera din karta? Vilken kunskap har din målgrupp? Och stanna inte heller vid en karta. Gör alltid en app som vi såg här nu. Gör en dashboard. Jobba med insights. Jobba med smart apps. Så att rätt funktionalitet används. Inte all funktionalitet. Nu så skulle jag vilja uppmuntra er alla att prata med varandra. Träffas, mötas och så ska vi gå ut och få lite kaffe och förmiddagsfika. Och sen är vi tillbaka här igen klockan 10:30. Så välkomna tillbaka sen.